Sen eftersläng från Elm. Oman Persson, Sema. Tillbaka mot Gersic. Här ute Besara. Han blir inne med skottet, spelar istället och det är trångt in i straffområdet, själv för ändå en till Gersic i mål! Ja, det tar dryga minuten i den andra halvleken innan Örebro kvitterar till 1-1. Nordin Gersic. Här vinner man ju några dueller och fortsätter att trycka på. Besara in till Sköld som gör det bra när han lyckas få den bak till Gersic som trycker till och sätter den lågt till höger om Söderberg. Gersic med sitt tredje mål den här säsongen.